Och det tredje priset, kommunens kulturstipendium år 2016. Och det tilldelas Christer Johansson. Christer Johansson har grundat Facebookgruppen Mitt Törboda. En offentlig där runt 2600 bilder med motiv som beskriver Törboda förr och nu finns utlagda. Gruppen utvecklas ständigt och har idag mer än 1800 medlemmar. Med sin verksamhet personifierar Christer andan i Törboda, där vi tar hand om människor och miljöer och vårdar vår historia. Christer Johansson är en eldsjäl som bidrar till förståelse för kommunens traditioner och historia och är med det en värdig mottagare av Törboda kommuns kulturstipendier. Pressen har en bild på de jubilerande eller någon som passar på, så får ni möjligheten samtidigt. Vi har ytterligare ett pris att som inte behöver att komma ut delar ut. Vi ska få en skrivare ifrån, här är det ju, vi har ju sammanträde. Kan ni få ett utdrag till protokollsutdrag? Ja, jag vill inte skicka till er, utan det är precis bra att ni får det. Så gör vi. Och det. Så, och sen så, så. Sen så jag vill jag, om det var något konto, så vill jag sätta in pengarna på. Så får ni gärna skriva det.